Hej! Vi ska i den här filmen lära oss mer om informationspåverkan. Vad det är för någonting, hur det används och hur vi kan motverka detta. Med oss har vi Marcus Johansson som är senior rådgivare på ämnet med lång erfarenhet. Hur skulle du vilja kasta oss in i den här världen om informationspåverkan? Vad är det för någonting? Jo, informationspåverkan är ju väldigt mycket egentligen. Vi brukar prata om informationskrigföring, psykologiska operationer och desinformation, fake news och så vidare. Och det pågår egentligen hela tiden i vår omvärld. Finns det någon tydlig definition på vad det är för någonting? Ja, vi har en myndighet i Sverige som heter Myndigheten för psykologiskt försvar som tillsammans med MSB då har definierat begreppet informationspåverkan, och då pratar man om att det är information som är potentiellt skadlig och kommer från en främmande makt eller någon antagonist till vårt samhälle. Och det är för att de medvetet eller omedvetet då vill störa det svenska samhället och stödja andra staters intressen i vårt samhälle, kan man säga. Hur ser den här spelplanen ut för de som utövar informationspåverkan? Jo, spelplanen är ju ganska bred. Den består av dels då främmande makt som vi nämnde här nyss, men det rör även terrorism. Vi hade terrorgruppen IS som var oerhört framgångsrika i sitt sätt att kommunicera när de var som störst och utövade mest påverkan då i Mellanöstern. Det kan också röra sig om organiserad brottslighet, inte sällan kopplat till alternativa betalningslösningar, synen på narkotika och andra sådana saker. Men det florerar även ganska vanligtvis ryktesspridningar och informationspåverkan inom konspirationsteorier, alltså sättet vi ser på hur samhället ska vara och bedrivas. Sen har vi det gamla vanliga, bedragare. Eller privatpersoner som bara får för sig saker. Och det finns också kommersiella intressen. Företag som vill driva saker i sitt syfte då. Och man gör det dels av geopolitiska skäl såklart. Men också för att tjäna pengar eller störa saker som man inte tycker om. Eller övertyga medborgare eller oss andra om någon slags förändring. Vad är det då som ligger bakom informationspåverkan? Varför finns det? Jo, i grunden kan vi prata om en stormaktsrivalitet som rör handel, teknik, vår kultur och våra demokratiska samhällen. Och vi ser det ju mest av allt mellan Kina och Indien då i ett stort handelskrig. I en väpnad konflikt som ju pågår i Ukraina just nu, ett storskaligt invasionskrig, därutöver ju Ryssland då en geopolitisk påverkan. Men vi har också intressen från Iran av religiösa skäl som vill störa och förändra sättet vi agerar på. Och andra ekonomiska intressen från till exempel Indien som är ju idag världens största land sett till befolkning med en enormt växande ekonomi. Hur förhåller sig Sverige till den här omvärlden som du beskriver? Jo, Sverige är ju på sätt och vis ett extremt land. Vi befinner oss, som man kan säga på kartan, i en liten utkant av världen, norra Europa. Vi är extremt öppna och demokratiska och har hög tillit till våra samhällsinstitutioner. Och den här kartbilden illustrerar ju att ju rödare den är, ju mindre inslag av demokrati och öppenhet finns det. Och på så sätt så ska man ju veta att vi sticker ut väldigt mycket. Sen muren föll i slutet på 80-talet så skedde ju en stor demokratisering i världen, men de senaste 10-12 åren har vi ju sett en tillbakagång där vi har gått från 5 länder som kanske hade hotande yttrandefrihet och demokrati till idag röra ungefär 35 länder eller mer då. Och det påverkar. De senaste åren så har det ju hänt väldigt mycket på informationsområdet, informationsmiljön. Hur påverkar det digitaliseringen utav världen? Jo,
Digitaliseringen av vår värld skapar ju såklart osäkerheter, för det öppnar upp arenor och ställer andra krav på de som jobbar med informationshantering. Så det är ju väldigt viktigt att förstå den här digitaliseringens påverkan i sin omvärldsbevakning framförallt. Så vad kan man då som privatperson göra för att möta informationspåverkan? Ja, det är en bra fråga. Det finns några saker man kan göra som är ganska konkreta för att hantera informationspåverkan. För det första, tänk över källkritik och källtillit. Förstå och lita på de källor man själv använder för information och på så vis rusta sig väl i såna här svåra frågor som ibland rör vårt land och det samhälle vi lever i. För det andra som är viktigt att göra, det är att kunna bedöma vad det är man ser och hör för någonting. Är det informationspåverkan styrt från ett främmande land som vill störa eller förstöra då vårt lands intressen? Eller är det någon som faktiskt har egna åsikter och står för dem? Då måste man ju låta människor få ha sina åsikter. En tredje sak är också ganska självklar egentligen. Det är ju att prata med andra. Det kan vara runt fikabordet med kollegor. Det kan vara i familjen eller med andra vänner. Har de hört något liknande? Hur tänker de kring frågor eller påståenden som kan misstänkas vara informationspåverkan? Men det är också väldigt viktigt att tänka på att man ska lyssna på andras argument, även om man instinktivt tror att det är fel. Ibland händer det att vi har fel, men det är också viktigt att låta folk komma till tals och redovisa sin ståndpunkt då. Det kopplar ju an lite till det här med att bedöma. Känner du då att den du pratar med eller det du lyssnar till är fel, så kan du ju förespråka hur du tänker och tycker och vad du använder för källor och fakta och berätta vad du vet. Räcker inte det, så kan man ju faktiskt avkräva då på något vis de du stöter på som misstänkt sprider informationspåverkan eller felaktig information då, att de berättar om sina källor. Men gör det på ett nyfiket sätt. Intressant. Hur tänker du där? Vad har du fått den informationen ifrån? Och så vidare. Det kan vara några enkla tips för dig som privatperson att hantera informationspåverkan. Tack så mycket Marcus för de här insikterna. Väldigt lärorikt. Och vill man veta mer så kan man såklart höra av sig till kommunerna.